En andragradskurva har symmetrilinjen x är lika med negativ 2 och går genom punkten 0 och 5. Ange koordinaterna för ytterligare en punkt på kurvan. Ska vi titta? Här är min graf, GeoGebra, kan använda den. Så har vi x är negativ 2. Kanske vi kan flytta lite där. Så har jag negativ 2. Det här är min symmetrilinje som ni ser här nu, som jag använder. Det är min symmetrilinje. Jag har en punkt som är 0,5. Här är den. Så det betyder att jag skulle återspegla. Det här är min spegel just nu som jag ser, har ritat. Jag ska återspegla den. Så har jag där nu då. Och min punkt där. Jag hoppas att det. Min punkt är negativ 4 och 5. Negativ 4 och 5. Det är en annan punkt. Naturligtvis, ni kan hitta också olika punkter här. Men det vet inte vi hur kurvan ser ut. Om det ser ut så. Var är min här. Om kurvan ser ut så. Eller ser ut så. Det vet inte vi. Så om den ser ut så, då kan vi hitta här, men det vet inte vi. Men vi är säkert med negativ 4 och 5. Den är vi säkert på.